Ja. Rakurda. Let's go. Let's go. Det var lite Bear Grylls här dock. Det gick något spännande ställe, va? I can cross in. Come with me, guys. It's your fucking steps. Se om vi kan hitta några lite fees i store. Vi kan spåra några animals här. Ja. Nej. Bara en riktigt trippy svamp. Här kanske vi har en view. Jävligt trippy svampar. En jävla mördarskog där. Fan, ett jävla näste. Se vad vi kan finna för något spännande. Ett jävla näste här ju. Det är någon som bott här med svamparna. Fy fan, det svampar överallt. Det är som The Blair Witch Project där. Vi måste hitta lite mer trippy svampar och ta makrobilder på. Fy fan. Ja, det är ett svamp. Det är träskmark för fan. Leta efter en till svampajävel. Fy fan. Hitta en svampajävel till. Vad här är det jävla sumpmark, du vet. En golfboll eller något. Kom här. Vi börjar finna slutet på tunneln här nu. Det var i alla fall en lite roligare väg än om man hade följt stigen. Ja. Vad säger du? Vi hittade den kanske inte så mycket, men det behöver man inte alltid göra. Ibland kan målet vara resan, eller vad säger man? Vi bara behöver lite extra excitement.